Ja, hej igen. Det var länge sedan vi träffades nu. Ja, hej. Det... Eller vi har ju träffats, men jag menar det är länge sedan vi gjorde en podcast ihop. Ja, precis. Det har varit en sån här nästan oförlåtlig lång paus. Ja, men vi ska ju berätta då vad vi har hållit på med. Ja, det är inte så dumt nämligen. Ja, vi håller på med den här autoimmuna receptboken. Precis, Alltså, ja. körde den där intensiva fotodagar. Ja, Hur många recept blev det vi det lagade? blev ja, 35 recept, alltså färdiga rätter som vi plåtade. Och sen var det ju mycket genrebilder och illustrationsbilder och sånt också som vi fick Ja. till. Men vi har ju ungefär hälften kvar, så vi, Det är väldigt bra jobbat. ja, det I kämpar ett på. väldigt litet kök i en stuga på mina föräldrars Totalt insnöade. tomt. Ja, det var Fick helt skotta otroligt. oss ut efter liksom, Och jag fotodagarna. lyckades smitta dig med ebola, eller vad var Ja, det för jag något? fick en jäkla förkylning som inte, den har inte släppt riktigt ännu faktiskt. Du hör det, jag är lite så här Ja. rasslig. Den var fruktansvärd. Men du, Den... Kalle, för Ja. nytillkomna lyssnare, vad är det här för podd? Jo, det här är Paleopodden och här pratar vi om hälsa och livsstil ur ett evolutionsmedicinskt perspektiv. Och det innebär att vi ständigt har det genetiska arvet, människans genetiska arv och den miljö som människan har utvecklats under. Det står i fokus för de kostråd och de livsstilsfaktorer som vi pratar om här. Precis. Och det har ju ett övergripande, en övergripande ämnesrubrik. Och det är ju paleo som vi kallar det. Men sen så kan man ju dela in det då i olika grenar. Och den autoimmuna kosten, det autoimmuna protokollet, är ju en del av paleo. Just det. Och nu tänkte vi då, för att underlätta lite grann, för det finns så mycket att prata om, dela upp det lite mer i mindre kapitel. Till exempel så vet jag att en sak som är väldigt bra att äta eller dricka när man kör det autoimmuna protokollet, det är benbuljong. Yes. Och då tänkte jag peppra dig med fråga om benbuljong då. Jag vill köra ett avsnitt om bara Så det då. bara det. Och så tar vi något annat en annan gång. Det blir väl bra? Perfekt. Okej, men då min första fråga är då liksom, varför ingår benbuljong i den här matlistan som man har vid autoimmun sjukdom? Det finns många olika skäl till varför benbuljong ingår då. Och ett av de grundläggande skälen tycker jag det är att vi inom den här rörelsen, om vi kallar det för det, vi försöker liksom komma tillbaka till att komma bort ifrån det här industriella matproduktionen. Och där ingår ju att till exempel när man tänker på industriellt kött då, det blir ju väldigt, förutom att produktionen ofta är under all kritik, så är det Absolut. också så att när man förpackar kött så äter vi bara väldigt specifika då, gärna fettsnåla delar av djuret. De fina bitarna. De fina bitarna. Och vad som blir bortglömt då, det är ju de bitar som traditionellt har ätits av människor, nämligen även brosk och att vi har ju tillagat maten under miljontals år, så att långkokning av ben och brosk har också varit delar av vad vi har ätit. Så det har vi fått i oss i liksom vårt system från början och sen har vi uteslutit det. Ja, och det är där benbuljongen kommer in i Där, då ska bilden. vi föra in det igen. Ja, och jag menar det finns, som sagt så det har ju varit en del av vår mat som vi har kommit bort ifrån. Och där i den maten så finns det vissa aminosyror som visserligen inte är vad som kallas för essentiella, men de är ändå sådana som man kan få brist på. Eftersom det är, har man, särskilt om man har en lågproteindiet då. Men det går också att få en kost som är väldigt snål på de aminosyror som finns i benbuljong. Vilket då, och det finns väldigt många aminosyror i benbuljong. Men det som man brukar nämna då, det är ju då gelatin som är ett protein. Och sen är det då framför allt de två mest dominerande aminosyrorna i det proteinet som är då prolin och glycin. Och de tre, det är de tre amigos som vi Ja, det ska är tre ha. amigos. Man kan säga att gelatinet är proteinet. Och av de värdefulla beståndsdelarna där så brukar man lyfta fram då särskilt prolin och glycin. Och glycin är väl den som är mest studerad när det gäller effekter på, ja, det har effekter både på tarmen, det har effekter på immunförsvaret.
Det har funktioner när det gäller uppbyggnad av leder och bindväv. Så när det gäller effekter på kroppen så är benbuljongen oerhört värdefull eftersom den tycks stimulera proteinbildning. Och då, framförallt i de där krävs mycket prolein och glycin. Då. Men då tänker man att alla skulle ju då dricka eller ha benbuljong i sin mat? Eller är det bara specifika människor som verkligen, verkligen behöver det? Det finns vissa perioder då man känner till att vi har ett ökat behov av... Alltså just glycin är den sån här kritiska aminosyra som kan begränsa kroppslig tillväxt och proteinsyntes då för bildning av ny vävnad. Mm-hmm. Så att då, det betyder ju förstås då att till exempel under graviditet när fostret utvecklas så har människor ett kraftigt ökat behov av glycin. Jaha. Och då... Som skulle tillgodoses av benbuljong. Men brukar man ta något tillskott då som alla känner till? Ja, det brukar man inte göra. Inte? Nej. Ett av de stora problemen är väl att man kanske äter för lite protein generellt. Och då kan man absolut inte bilda tillräckligt med glycin och prolein. Nej. Men det är definitivt en poäng att som gravid eller för små barn. Mm-hmm. Eller för personer som är inflammerade eller har... Vad som det här autoimmunitet. Mm-hmm. Och autoimmunitet brukar ju innefatta att man är både inflammerad och har det här som vi kallar för läckande tarm då. Just det. För när man är inflammerad så tär inflammationen, man kan säga att den tär på kroppens antioxidantförsvar, glutationförsvaret. Uh-huh. Och det försvaret byggs upp av till exempel aminosyran glycin som är ett förstadie till glutation. Okej, okay. men är det här det bästa sättet att få i sig det? Eller finns det, gelatin sa du, man kan köpa gelatin och bara dricka eller ha det i maten också? Ja, det kan man ju göra då. Men fördelen med det är att det är väldigt enkelt. Man kan ha det i smoothie till exempel. Men då är det taget från grisproduktion. Just det. Och man får inte i sig varken... kalcium eller C-vitamin som annars kan vara delar av en benbuljong. Så att benbuljongen är mer näringsrik. Ja. Och dessutom kan man göra benbuljongen av ben från, alltså, från djur som har haft det bättre än vad grisar kanske haft det då. Mm. Och det kan ju finnas en poäng bara i det. Men gelatinpulver, det finns från nötproduktion, det finns syntetiskt, tror jag. Mm. Och då, det gör ju samma nytta i magen. Mm. Man får leta lite mer efter något som har bra kvalitet kanske. Ja, men om man ska liksom begränsa sig till nyttan i magen, och det tycker jag, alltså om man särskilt ska lyfta fram en egenskap som glycinet och det här gelatinet, benbuljongen har i magen, så är det just medverkan i läkningsprocesser. Just det. För när man har läckande tarm som man kan ha vid autoimmunitet som vi har berättat om tidigare, så förekommer ju det vid alla autoimmuna tillstånd i princip. Och det som då vi försöker åstadkomma här när vi inför den här matlistan, autoimmuna matlistan, den finns ju laddad ner på min sida, men det som vi också försöker åstadkomma, det är förutom att ta bort massa skadliga inflammerande saker eller livsmedel, så försöker vi också stimulera läkningsprocessen. Och där är glycin väldigt värdefull för att just stimulera läkningsprocesser. Och det här har varit känt sedan början av 1900-talet egentligen. Mm. Att det är väldigt viktigt för just läkningsprocesser. Men jag vet att till exempel min mans hemland Skottland, där har de alltid ätit mycket inälvsmat som haggis och tripe och sånt. Och han berättade att de hade på hans gata när han växte upp en affär bara med styckad ben som man kunde koka benbuljong och buljong på. Och inälver. Mm-hmm. Det var ju helt fantastiskt. Det finns inte idag. Men det var ju, om man tänker tillbaks 50 år i tiden, så hade man en bättre kunskap. Fast man kanske inte direkt visste att det var... Att det borde på de här faktorerna. Nej, men precis. Och det är ju någonting som vi då får anstränga oss lite extra här. Där slakterier inte växer på träd. Utan man får anstränga sig lite för att få tag i broskrika ben och bindväv. Och det
Men för att göra de här benbuljongerna. Hur gör du då när du kokar din buljong? Går du till en charkuteri, eller charken och frågar? Eller? Nej, alltså där blir jag nog svaret skyldig. För att de vägar som jag använder kan ju inte alla. Jag känner ju en bonde. Aha, en av mina bästa kompisar. Det går backway, okej. Det är ju det bästa. Såklart. Ja, det är ett sätt. Och sen, jag menar, om jag skulle rekommendera något som blir mer tillgängligt för människor, så skulle väl det vara att gå via en slaktare och försöka kanske gå till en hallen, vad heter det? En saluhall. En saluhall, ja. Mm. Och kolla upp slaktare. Mm. Och kolla upp köttlådan, Gröna Gårdar kanske, eller just andra producenter som har bra produktion. Men annars är lammproduktionen i Sverige väldigt bra. Och där kan man använda ben från ben och brosk och bindväv för att koka de här buljongerna. Jag brukar göra så att jag går till min lokala köttaffär i Nynäshamn, Nilssons kött heter det. Och ber dem bara liksom såga upp ben från nötkreatur som de har sålt köttet och slaktat. Och då gör de det på en bandsåg. Så här. Och så får jag några stumpar och det kostar nästan ingenting. Nej, det ska ju inte vara dyrt det där. Nej. Det är ju sånt som de annars brukar slänga. Precis. Så, men kan man inte också bara ta skrovet från en kyckling som man har lagat? Eller? Jo, just det. Det är självklart. Det är det som är kanske det vanligaste. Ja. Att man tillagar kyckling och sen... Där är oerhört mycket glycin. För det är så mycket brosk. Ja. Och, så Anna Anka hade rätt när hon käkade brosk från kyckling? Ja, alltså hon kanske jo, men det har vissa effekter när det gäller återhämtning av bindväv också. Ja. Ja. Men vad jag liksom vill trycka på, det är hur viktigt det är just i läkningsprocesser. Där glycinet lätt kan... det är ganska... Det behövs vissa aminosyror. Det är ganska smalt spektrum där glycin behövs. Och det är lätt hänt att tanken går i botten för glycinproduktionen. Ja. Och då hämmas läkningsprocessen. Så att tillgängligheten av glycin är helt avgörande för en effektiv läkningsprocess. Och det är det som det handlar om när det gäller det autoimmuna protokollet. Att uppnå en snabb läkning i tarmen. Så det skyndar på hela processen då? Ja, läkningsprocessen gynnas. Sen är det andra saker som också gynnas, och det har man sett i flera olika studier, att det till exempel gynnar frisättningen av mukus i tarmslemhinnan. Mm. Både gynnad frisättning av saltsyra i magsäcken då. Mm. Det gör visserligen de flesta proteiner, men också söder om magsäcken så bidrar det till ökad frisättning av mukus, vilket skyddar tarmslemhinnan förstås. Ja. Sen bildar det också som ett lager, ett skyddande lager på en röd, man kan tänka sig om man har läckande tarm, alltså man har ätit saker som inflammerar tarmväggen. Mm. Saker som gluten eller mjölkprodukter hos vissa personer kanske, eller ja, det finns en mängd olika exempel som alla är borttagna från listan. Men att det då blir rött och inflammerat i tarmväggen, precis som om man hade dragit brännässle rakt igenom. Aj. Och då, något som lindrar då, är ju förstås ett lager av glatt proteinlager som inte är immunogent och som inte kan bidra till att överväxt av bakterier, alltså att mikrofloran påverkas överhuvudtaget. Så att glycinet och det här, det kan ju också påverka, man tror att det också kan påverka mikrofloran. Mm. Men framförallt så är det är viktigt för läkning, det ökar frisättningen av mukus, det är att öka frisättningen av saltsyra, vilket är bra för matsmältningen. Och det lindrar för en irriterad tarmvägg. Och sen behövs det för bildning av, det behövs för immunförsvaret, det behövs för detoxifiering i levern är det viktigt. Jaha. Det behövs för bildning av glutationförsvaret. Det har en mängd funktioner. Vilken superdryck egentligen. Ja, det är ju det. Och gör man det på rätt sätt. Ja. Just det måste vi prata om också, hur man gör det. Ja, precis. Gör man det på rätt sätt så innehåller det även kalcium. Vilket kan vara ganska lågt. Ligga ganska lågt på en vanlig paleokost. Just det. Så har man ett högt kalciumbehov, till exempel som gravid eller som växande som barn, så kan man, om man gör buljongen sur,
med citronsaft eller äppelcidervinäger. Är det därför man har det i? Ja, precis. Jag har ju kokat benbuljong ganska länge nu, men jag har aldrig vetat varför man ska ha citroner i. Men då frisätter det kalcium, eller? Ja, men förutom det så innehåller det också C-vitamin. Ja. Och C-vitamin är också en sån här kritisk... är kritiskt också i bildning av nytt brosk, i läkningsprocessen. Aha, så det hjälper så att till då? Det mildrar ju, och som de flesta känner till det här med C-vitamin och förkylningar och sådär. Ah, och det handlar ju också om inflammerade slemhinnor som ska läka. Jaha, ja. Så att C-vitamin, det finns en dubbel funktion. Dels att extrahera kalcium, men också att ta det lite på slutet, eller ta C-vitamin till benbuljong. Finns en poäng med också. Eller har han skvätt äppelcidervinäger i? Ja, äppelcidervinäger har ingen C-vitamin. Men om man däremot har citronjuice till exempel efteråt, eller äter en halv apelsin till. Då hjälper det effekten. Ja, det förbättrar effekten. Och jag menar, det glömde jag säga i början där, men det här är ju någonting som man ofta tar på morgonen istället för att börja dagen med kaffe liksom, som kommer som en smocka för magslemhinnan. Men det är ju det man vill ha. Man vill ha en örfil. Men det är en väldigt bra början på dagen för personer på autoimmuna protokollet. Men precis, hur gör man då? Det finns flera olika sätt att tillverka det här. Och det enklaste sättet som jag tycker, det är bara att koka benen under lång tid på ganska låg värme. Då tar man ben man får tag i. Se till att de är uppskurna så att märgen kommer ut och så. Ja, om man vill ha ut alla de här fiskoljan som finns i märgen, det är EPA och DHA som finns där, väldigt värdefull, då får man bryta upp benen. Men det behövs inte då? Det kan vara svårt, ibland kan det vara omöjligt. Ja, då, utan stora bensågar inte alla som vill heller. Nej. Men att trixet här är att koka länge. Ja, släng ben i gryta, koka länge. Koka superlänge, för man ser när kollagenet, till exempel brosket, löser upp sig. Jaha. Så det här, det krävs liksom... Det som är liksom, den där lilla liksom skimrande... Ja, det löser upp sig väldigt långsamt när det väl är format. Mm-hmm. Så att det kan krävas 8-12 timmar. Låt det stå länge. Så det är därför man ska koka länge? Ja. Okay. Och ett trick som man vill göra snabbare, om man vill ha en 3 timmars kok eller kanske till och med 2 timmar, då kan man ta det i tryckkokare. Precis. Ja. Men det är en snabbare metod. Men annars, det här är väldigt lätt. Det är lite salt, kanske något lagerblad. Kanske något kryddpepparkorn som man filtrerar bort sen. Och i övrigt bara kanske lite citronjuice eller något surgörande. Mm. För att få någon smak. Jag brukar ha persilja i också. Persilja, ja. Ja, det blir lite god smak i. Ja. Bra tips. Ja. Men man kryddar efter smak. Men du, sen har jag ju märkt att det blir gammalt ganska fort. Ja. Jag kan ju säga hur jag gör när jag förvarar min benbuljong. Då kokar jag en jättegryta och låter den stå typ nästan ett dygn. Sen silar av det. Och sen häller jag upp det i plastpåsar och lägger i frysen. I fryspåsar. Ah, så det blir ungefär 2 deciliter per fryspåse. För det är så himla lätt att ta fram en sån påse, bara lägga på diskbänken och så har man det. Ah. Istället för att ha det i kärl som man ska behöva liksom mikra och smälta och hålla på. Vi brukar ju ha den som en bas för att göra... alltså jag tycker inte så mycket om att dricka. Jag brukar nästan aldrig dricka buljongen rakt av, utan jag brukar koka i lite rotfrukter och så köra en stavmixer på det och göra det till en grönsaks... Eller till en rotfruktsoppa egentligen. Okay. Eller grönsakssoppa eller köttsoppa. Eller har en som soppbas i köttgrytor eller biff bourguignon. Eller alla de här recepten som finns. Precis, då kan man ju ta den där. Den har jag inte gjort, men det kan man ju göra. Man kan ta en iskubs plastbehållare och hälla i. Så kan man ta en pluppkub varje gång man lagar mat till exempel. Mm. Ja, men det låter bra. Yes. Vad skulle vi prata om mer då? Sak som jag bara vill nämna innan vi avslutar, det är att det är en sak med all fakta bakgrund, men jag har erfarenhet av användning av benbuljong, och jag vet genom arbete med klienter att det är oerhört många som upplever en stor lindring av inflammation i magen. Mm. Och då har jag framförallt erfarenhet, de som jag har mest positiva vittnesmål från, det är ju de personer som har ulcerös kolit och Crohns till exempel. Ah. Då är det väldigt lindrande med
med just benbuljong. Så jag vill bara nämna det. Men det här är någonting vi använder för alla autoimmuna tillstånd. Eller när man är inflammerad. Mm. Eller när man är gravid eller barn. Mm. Så. Ja, jättebra. Mm. Och om man vill ha recept på det, då kan man gå in på din sajt. Ja, just det. Det finns ju där under receptfliken. Ja. Karlhultén.se. Yes. Och det kommer ju finnas i boken. Ja, det kommer finnas i boken. Det finns också på swedishpaleo.se. Det finns benbuljongrecept. Yes. Mm. Så det är bara att gå in och laga benbuljong och ha det hemma alltid. Tycker ja. Vi då. Mycket bra idé. Mm. Okej, okay, men tack för idag. Tack så mycket. Så hörs vi snart igen. Hoppas jag, om vi inte är helt över... hopade med jobb aha. kring boken. Men... vi har väl ett surkålstema kanske som ligger i pipen också. Surkålstema blir jättebra. Mm. Okej, okay. Yes. Då säger vi hej då! Hej då!